Amanda? Ja, hej mormor. Ja, jag står utanför nu. Det verkar inte vara någon hemma än. Du skulle kunna skicka en bild på pappa. Så jag ser hur han ser ut. Ja, posten går bra. Ja, du har min adress. Ja, precis. Hej. Du? Ja. Kom hit ett slag. Lite med skogspromenad. Kan jag hugga lite kvistar så blir Ragnar nöjd. Det här blir bra. Nej.